Oké, okay, goedemorgen naar Lihoepa. Ah, ik hoor ik naar je denkt dat het niet voor hen gaan mee. Ido, voor een vlog. Ido, er is de eerste school dan. Fysische school dan, voor typ een maand. Ah, wens we het allemaal mee zijn när jag kommer i bilen. Oké, okay, nu weet jag idag att mina lockar kommer få ut idag och det är så fuktigt. Men det är måndag 29 mars och som sagt första fysiska skolan. Alltså det var på riktigt skittungt att vakna idag. Måste ta sig till skolan. Alltså, åh nej. Jag saknar distans redan. Men alltså det är så skönt att sova och få sova lite längre. Och jag vet inte, alltså jag tycker alltså distans passar mig jättebra. Jag känner att jag får mer saker gjort och sådär. Men just nu är klockan 07:57. Så att jag kommer hinna som sådär. Just och just det. Men... startar vägledning till destinationen. Fortsätt. Men nej! Ingen jävla vägledning. Får man bort skiten. Yes, men vi får se hur mycket vloggande det blir. Men håll käften! Oh my god, jag kommer ju aldrig få bort det! Men åh, så kan jag inte ta bort ljudet. Ja, men vi får se hur mycket vloggande det blir idag. Jag har först matte och sen så har jag biologi. Och då har jag ett test på 200 fåglar. Så jag kommer ha fullt upp med att öva på dem på rasten. Och sen efter det så har jag mat och sen har jag studiehandledning och sen spel. Men vi får se när jag filmar nästa gång. Alltså så skönt att det ändå är ljust väder nu. Det är ju ändå lite att jag orkar stiga upp, men alltså shit vad jobbigt det var. Istället för att bara dra fram en dator så liksom ska jag ta mig till skolan till samma tid. Yes, ni får helt enkelt hänga med på dagen. Okej, så där, nu är jag då klar med skolan. Och som ni ser har jag inte filmat i skolan. Men shit, alltså jag har varit så himla trött hela dagen. Alltså helt sjukt. Alltså det tog verkligen på att börja med fysisk skola igen. Nu har jag ju inte den här... sväng vänster nu! Alltså nu har jag ju... alltså jag fattar inte hur jag ska få bort den här skiten. Navigator, jag vet inte ens vart den är på väg att navigera. Men yes, jag har då haft 4 lektioner idag. Klockan är 14:35. Alltså den här dagen har varit så lång. Av någon konstig anledning. Men yes, nu är jag på väg mot sånglektion. Först hade vi matte. Gick igenom mattetest och sån där massa. Men tjush. Men tyst. Sen hade jag biologi. Kändes också hur länge som helst. Jag hade artkännedomstest på 100 fåglar. Jag hade ändå lärt mig 60 stycken av de där fåglarna. Och det kom liksom kanske max 3 stycken av det jag hade lärt mig. Bara aha, yes. Men och sen så hade jag studiehandledning och det var, den var faktiskt ganska easy och gick ändå snabbt. Och sen så nu hade jag musik. Oj, vad rött. Hallå. Ja, jag hade musik och då gick vi igenom liksom. Och det har ju varit skitjobbigt att ha musik på distans. Så det var ändå nice att få se att man kunde ändå lite. Så jag är inte lika nervös vad det är mer. Men alltså det är så jobbigt med masker. Alltså, oh my god. Och sen så hade min ansiktsmask typ massa sådana här ludd här. Så det kliar så sjuttons vid näsan. Och den, de är så stora på mig. Så jag måste som omedvetet. Men om möjligt. Gör en laglig U-sväng. Men tjusha! Alltså på riktigt, vad är det här? Ja, jag lagar sådär omedvetet munnen upp så här. För att den är som så långt upp. Så jag måste som försöka dra ner den. Så jag gör som så här. För att den inte ska komma in i ögonen. För det kommer lite in i ögonen. Och jag har som så sjukt i käken av det. Åh. Men ja, nu har jag då som lektion. Jag vet inte riktigt hur den här vloggen kommer bli. För jag har liksom inte vloggat halva min dag nu här. Men yeah. Hörrni, jag fick bort navigatorn. Whoop, whoop. Nej men alltså shit. Alltså ni fattar inte vilken rage jag fick på den. Alltså jag skulle skruva upp på musiken så att den skulle låta högre. Men på något vis så skruvar jag istället upp navigatorns ljud av den anledningen. Alltså jag fattar inte hur det funkar. Nu vill inte Snapchat funka. Alltså jag kommer få något utbrott. Och nu vill jag ju såklart inte komma på när jag startar om den. Liksom så här lät det. Passager avfarten. Därefter sväng vänster. Du kan
till destinationen. Tryck på knappen för att kontrollera. Alltså den där kunde ju inte hålla käften. Seriöst, okej, men nu så ska jag bara gå in. Alltså jag filmar bara i bilen idag. Alltså usch vad shit. Snart är det slut på det. Men klockan är 15.54. Med sången och jag har bytt pajka. Jag ska nu föra tillbaks ett paket. Får hoppas att det går bra. Yes, men vi ska lämna tillbaks det här. Nå hörni, nu var jag ute ur bilen för första gången för er. Yes, men vad heter det? Alltså jag har inga läxor nu. För att jag det här gjorde på en rast, så gjorde jag matteläxa och finska läxan. Så att, alltså shit vad skönt ändå, för att då får jag bara göra det jag vill själv få gjort liksom. YouTube och lite sånt. Shit skönt, för att alltså första dagen är alltid jobbigast när man är tillbaka. Det känns som att man har varit på lov nu i typ 4 veckor. Alltså man har ju gjort saker hela tiden. Och det har varit alltså verkligen stressigt i skolan ändå. Men jag vet inte, och nu så ska vi ha påsklov. Och det känns som att vi hade lov på lov, för att vi får ju på distans precis innan sportlovet. Eller liksom efter sportlovet börjar distansen. Så det känns som att det är lov på lov. Men jag klagar inte. Oj, oj, oj! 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 Ska du ta dig det? Nej, till pappa någon minut. Jag ska ha ett. Nu får du byta stopp under stolen lite mer. Ja. Stopp under stolen? Vad ska jag stoppa under stolen? Dig eller? Biken! Kom! Kom Biken! Kom! Ta bort ditt finger! Nu kommer Biken! Vad sa du? Vad sa du? Jag bara för att du har ditt finger! Oj, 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 Biken! Det ser vad fult. Men slut då. Så käkat. Nu ska jag äta våfflor. Okej, så nu är jag käkat. Men alltså förresten, det här var dagens outfit. Jag hade på mig ett par vita byxor. Kommer från Shein. Det är lite i kortare lagret. Alltså typ sen nu när vi har tvättat det, så känns det som att det blev mycket tajtare. Men det är ändå jättebra, för då sitter det bättre här. Lite kortare då, men det är väl ändå lika bra så de inte drar i marken och sådär. Och sen så hade jag mina svarta chunky boots. Och sen så har jag en svart sån här stickad polo. Men den är bra, för den är som... Oj, vad är det här? Ingen aning. Ja, men den är som så här perfekt längd. Så man får liksom former av den. Så yes, och sen så hade jag bara på mig min kappa också. Så yes, that was today's outfit. Men nu så ska jag byta om i alla fall byxorna. För det är liksom jeans. Så att jag vill lägga på mig ett par mjukisbyxor. Alltså shit hörni, nu har jag suttit och kollat på Anne Frank. Alltså jag har kollat så många olika slags filmer och grejer, och jag har boken och allting. Det var liksom en som hade filmat så det, som det skulle kunna sitta ut som att hon skulle vlogga istället för till att ha skrivit. Eller som, ja. Alltså det var, det är alltid så hemskt att se. Att läsa text är ju hemskt och höra historien, men att se liksom en människa och se den känslor och liksom se. Alltså det gör ännu en helt extrem. Alltså man blir på riktigt tårögd. Alltså shit. Men yes, men det är viktigt att se också, för att det är som, men alltså det är viktigt att det här inte händer igen. Jag såg kommentarerna också, och alltså hon var så sjukt duktig. Alltså hon det som filmar. Anne Frank House. Här. Ja, men alltså hon var så sjukt duktig, och liksom när de intervjuade henne, alltså hon var så duktig på att liksom prata, alltså hennes talesätt, alltså wow. Så sjukt imponerad. Alltså det här är, alltså det händer så typiskt om mig att jag bara, det ploppar upp någon random video till mig på sån här typ utforska, heter det på Instagram, men jag vet inte på YouTube. Men ja, och sen så sitter jag och kollar hur länge som helst på sånt. Men yes, nu, alltså klockan är så sjukt lite. Men alltså jag är så glad att den är bara liksom 17.26. PH förresten kommer nu då, eftersom det kommer ut 17. Men yes, jag tänker att jag ska redigera nu och sådär. Sen borde jag också göra lite psykologi, eftersom jag är lite efter det där. Men jag har alltså,
Oh my god. Alltså provveckan börjar ju nu på torsdag. Så jag har bara 2 vanliga dagar då. Så på torsdagen har jag finska prov. Så det börjar 9 så slutar 11. Sen så har vi ledigt fredag, lördag, söndag, måndag för det är påsk. Sen tisdag har jag psykologiprov och sen onsdag har jag ledigt. Och torsdag har jag biologiprov och sen fredag, lördag, söndag ledigt och sen måndag, tisdag. Men alltså, oh my god, så skönt! Alltså det här är ju som big ass love. Alltså som jag har inte något emot prov. Eller det är ju som, klart det är mycket jobbigare att läsa. Men nu har jag som så mycket, eller så pass mycket hål ändå och... Eller som jag har inte hål, alltså jag har ju som bara ett hål i den här perioden. Annars har jag fullt schema, men det är så mycket som jag inte ska skriva prov i. Musik ska vi ha en konsert, studiehandledning och mode går i samma sträng. Men det är som först, alltså det håller på till nästa period. Så att jag har inget prov i den här perioden. Och sen så är det ju bara det här resten jag babblar upp. Så att ja, och de har ju förlängt våra provveckor. Jag vet inte varför det var, men de har gjort det. Så att den är ännu längre också. Så. Men jag klagar in. Men yes, nu ska jag sluta babbla. Men det känns som att mina senaste vloggar har varit så sjukt korta. Alltså jag fattar inte varför det har blivit så korta. Alltså det känns som att jag vloggar ändå väldigt mycket, men det måste vara att jag pratar inte alls lika mycket. Det är just det att nu kommer det här igen, att jag kommer vara liksom med Jonas 2 veckor sen nu när han kommer hem. Så att då ska jag ha liksom en massa videos. Så jag har räknat ut att jag ska ha 16 videos redigerade innan han kommer. Och han kommer om typ 10 dagar. Alltså jag är skittaggad på att han ska komma. Och jag har redigerat kanske nu 5 videos snart. Ja, men vi får se, det kanske inte går. Men ja, okej. Okay. Let's do this. Så hörni, nu är det samma ställe jag filmar fast bara 4 timmar senare. Ja. Klockan är 21:35, jag är klar med den här videon. Det tog skitlänge eftersom att det var som, det var liksom en supernära video. Så det tar alltid skitlänge. Och ja, jag kan inte spara den videon nu ännu för att jag vet inte om jag kan ha med allting jag måste se med de andra. Men yes, jag har inte bara suttit och gjort det här utan jag har också ätit emellanåt. Makaronilåda och skulle PH och lite chips och sådär. Men nu tänker jag att jag får vara klar för dagen eller sådär. Och så nästa video jag ska redigera är liksom den här jag bloggar nu. Så jag är bra i takt. Men yes, nu så ska jag kolla Puppet Master. Vi har inget annat att göra och sådär. Men jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Och PH är ju shit nu när det är bara 30 minuter. Och då de har alltså parceremoni liksom första dagen på veckan. Alltså det är som... Nej, så jag tycker verkligen inte om det här nya sättet. Men yes, alltså jag måste försöka fixa Discovery Plus. Men jag försöker, men det var typ som att koden inte skulle funka. Alltså, jag vet. Hallå? Hon kommer att plocka ur kassan här. Nej, hon... jag kan komma. Köpte inte du några isglas? Se vad gott. Shit, se på vår kylskåp här uppe. Damn, det är tomt. Oj, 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 så är det så fint. Först har vi lite saft och sen en sån här bulla och sen har vi den här lilla gullig. Gullisen. Vill du ha lite mer chips? Oj. Vill du ha? Vill du ha? Vad konstigt. Det här ser skitkonstigt ut. Han brukar alltid vilja ha chips. Men han har väl fått för mycket. Okej. Men man får inte gå och sätta sig här för då kommer han springa iväg. För att liksom hela soffan är ju hans enligt han. Okej, så där. Nu är klockan så mycket som 10:50. Men hör på det här. Lilla blicken. Så
Alltså det är Jonas som har börjat kalla han Blicken. Alltså han heter ju Blixten. Och sen Blixten Sixten säger farmor. Och sen så Bicken brukar jag säga. Och sen så Jonas börjar med Blicken. Och nu säger jag också det. Ja, så han har en massa namn. Men yes, alltså jag känner mig typ lite illamående. I don't know why. Eller inte illamående, typ att jag har lite huvudvärk. Men jag gissar väl att det är typ för att jag är trött eller så, sådär. Men alltså, shit. Alltså jag blir så röd nu runt näsan av den här ansiktsmasken. Ja, ni ser där. Alltså för att jag har hållit på att gnaggi här heller. Men alltså jag kommer aldrig ha smink igen typ under ansiktsmask. Alltså det är så obehagligt och obekvämt och eftersom att de är så stora på mig så gör jag ju det henne som jag talade om tidigare. Det här att jag håller upp munnen så att ja, och så får jag jättesjukt i kägen. Okej, men ja, det var nu det. Men nu så ska jag bara ladda upp den här videon som jag redigerade tidigare idag. Men så efter det här så ska jag nog börja gå och sova. Nu för att jag har sista sovmorgonen imorgon. Men det är ju viktigt med sömnen. Och nu har det ju också bytt i sommartid. Men yes, jag hoppas att ni har gillat att få hänga med på min dag. Alltså det känns ju som att det har hänt som jättemycket i den här bloggen. Men det känns som att den ändå har blivit ganska lång. För jag typ talar jättemycket. Men jag brukar gilla långa bloggar. Och jag har inte haft det nu på skit längre. Så att kanske ni uppskattar det. Men nu ska jag sluta babbla. Så jag hoppas att ni har gillat att få hänga med på min dag. Och så syns vi helt enkelt i min nästa video. Hej då!